R0 eller R0-avtalet, negativ 2, negativ 1, 0, 1 och 2, en rot till ekvationen x upphöjt till 2 subtraherar med x är lika med 2. Vi kan testa. Vi kan titta på när x är lika med negativ 2. Så har vi x. Vi har negativ 2 upphöjt till 2 subtraherar med negativ 2. Då har vi 4, addera med 2, då är det 6. Så det går inte med den här. När x är lika med negativ 1, så har vi negativ 1 upphöjt till 2, subtraherar med negativ 1. Då har vi 1, addera med 1, så då får vi 2. Så det är en root. Så vi tittar när x är lika med 0. Då har vi 0 upphöjt till 2, subtraherar med 0 är lika med 0. Så det går inte med den. När x är lika med 1, så har vi 1 upphöjt till 2, subtraherar med 1 är lika med 0. Så det går inte med det heller. X är lika med 2, så har vi 2 upphöjt till 2, subtraherar med 2 är lika med 4, subtraherar med 2. Då får vi 2. Så när x är lika med negativ 1 och x är lika med 2, då är det den här ekvationen här, dessa rötter.